Hej, jag heter Petter Bengtsson och är en stolt PGA Professional som jobbar på Flåmens Golfklubb här i underbara Falsterbo. Jag vill ge er ett träningstips som ska hjälpa er att få bättre avståndskänsla och längdkänsla i puttning. Och när vi ser bra puttare på TV så kan vi se att de alltid har samma takt och rytm när de svingar. Oavsett om det är en kort eller en lång putt. Jag har lagt upp 4 bollar på 4 avstånd. Och ni ska slå alla 4 bollarna med samma takt hela tiden. Räkna gärna så här. 1, 2, 3, 4. Gå till nästa. Räkna samma takt. 1, 2, 3, 4. Oavsett vilket avstånd, samma takt. 1, 2, 3, 4. Och sista. 1, 2, 3, 4. Så när ni spelar på banan och håller samma takt så kommer avståndskänsla att gå på automatik med den erfarenhet ni har skaffat er genom mycket träning. Lycka till! Vi är PGA.